välkomna till en ny video. Gud vad taggad jag var idag. Idag ska vi göra något roligt, för det här är saker som jag hade svårast med precis efter jag hade utbildat mig. Och det är lite hur man fick till de olika formerna på naglarna bäst. Och också hur man fick till den där grova, eller vad man ska säga, C-kurvan. För jag hade jätteproblem med det, jag förstod liksom inte hur man skulle få till det. Jag har inte sett någon video som förklarar in depth hur man får till den där perfekta C-kurvan och sådär. Så jag har faktiskt testat mig fram väldigt mycket själv. Och nu har jag i alla fall kommit på en teknik som funkar väldigt bra för mig. Och jag säger inte att det här på något sätt är rätt. Jag vet inte om någon annan gör samma teknik, eller så kanske alla gör den här tekniken och jag är efter, I don't know. Men därför ska jag visa er idag mina tips och tricks för att få till olika former på naglarna, både genom att fila dem och själva appliceringen med mallar. För om man använder tippar så styr man ju inte riktigt över C-kurvan själv, för den är ju redan gjord åt ändå. Eftersom jag är ambassadör för Semilac så blir den här videon i samarbete med dem. Och med min kod 3LLA så får ni 10% på deras hemsida. Och en nyhet är också att jag tar emot nagelkunder nu, vilket jag är jätteexcited på. Och om ni vill boka en tid hos mig så är det bara att klicka på länken i min beskrivning så kommer ni till min boka direkt-sida. I'm so excited! Enough talking, let's go! Okej hörni, nu ska jag visa er mina tips och tricks för när man använder mallar. Man måste göra olika med mallarna beroende på vilken form man ska göra. Så jag ska visa er det. Här har vi mallarna och jag länkar dem i beskrivningen. Okej, så jag tänker att vi ska börja med min favoritform och det är ju då coffin. Jag börjar med att öppna den delen. Formar mallen. Och det beror också här på hur långa naglar man ska göra. Jag sätter den här på mitt finger här. Vad vi fick lära oss är liksom att mallen ska gå rakt ut från nageln. Det här är kanske inte rakt ut, det här är kanske lite mer neråt. Men i alla fall, när jag gör coffin och vill ha liksom ganska, vad säger man, stor C-kurva. Eller liksom, ja, när man verkligen vill ha en liksom böjd C-kurva. Då gör jag så att jag formar mallen uppåt så att den går, nu ska jag visa så. Så att den liksom går uppåt från nageln. Och jag ska förklara varför. Och så sätter jag fast den här nere. Och som ni ser, nu är den ganska rak kanske. Vi kan sätta den lite längre uppåt. Då får man också böja till här på sidorna så att det inte blir platt där. Nu går den verkligen uppåt. Om man vill ha naglar som ungefär ut till femman, sexan som jag brukar vilja göra, då kan man knipsa här längst fram. För det kommer också forma nageln väldigt bra. Så jag knipsar där framme så att den sitter ihop där. Och så gör jag så att den är ganska böjd här på kanterna. Den här går ganska mycket uppåt nu som ni ser. Och det är ju då för att den högsta punkten på C-kurvan vill man ju typ ska vara i linje med nageln. Jag kan visa mer sen för det är lite svårt att bara förklara. Men nu ska vi börja bygga gelé på det här. Så jag ska faktiskt börja med att bygga själva nageln. Och det viktiga här är att tänka att sidan ska gå rakt ut. Så längst ut så kommer sidan vara mycket längre ner än här borta. Lägger gelén i mitten där. Och så tänker jag att jag går upp till femman, sexan. Men här ute då, här är ju själva C-kurvan så den ska ju gå långt ner här på sidan. Man kan ju följa de här strecken på mallarna. Men så det ska gå från nageln här, ska det gå rakt ut. Kan vara så istället. Så, därifrån går jag rakt ut. Och här är det då bättre att gå lite för långt ner. För det kan man ju fila bort sen, men man kan ju inte riktigt lägga till i efterhand.
Så som ni ser, den är mycket mer, det är mycket mer gelé här framme än här bak. Men det kommer att se bra ut sen, för sen ska vi få till en apex också, så det kommer liksom mötas ganska bra här borta. Nu ska vi göra andra sidan också. Och nu får man ju då tänka på att gelén som vi la på andra sidan kan ju börja rinna. Så man får vara ganska snabb. Och så gör man hela vägen ner och connectar här uppe. Och ser till att det är gelé överallt. Och så ska vi ju se till att det går hela vägen ut här. Så där. Och nu det sista jag gör är att lägga gelé över resten av nageln. För då behöver man inte oroa sig för att den kommer rinna ut i nagelbanden medan man formar själva tippen. Så man bara connectar där. Också så att den har någonting som den kopplas samman med, så att man inte bara drar bort hela tippen sen när man drar bort mallen. Så, connecta där. Så, och nu kan man titta på sidan igen så att man har gelé hela vägen ner där. Och på andra sidan. Och jag tycker det ser bra ut, så då kan vi härda gelén. Och det är ju bra nu också i början att jag har lagt ett väldigt tunt lager på min egen nagel, för då kommer det inte bränna i lampan. Om man lägger ett tjockt lager i början, då kan det absolut bränna. Då kan man ta ut handen och skaka runt den lite. Så, nu har gelén härdat i lampan. Och som ni ser, det ser inte bra ut direkt i början. Det ser väldigt konstigt ut, men det kommer bli bättre. Och nu så kan man ta bort mallen om man har fått gelé överallt där man vill ha gelé. Så då bara tar jag bort den. Och nu är det då dags att lägga ett tjockare lager och få till lite av en apex och sådär. Men jag kommer som vanligt att börja med att göra ett tunt lager över hela nageln. Och som sagt, håll det väldigt tunt här nere om ni har svårt med att det rinner ut i nagelbanden. Så lägg inte tjockt där nere från början, för då kommer det rinna ut. Och så för man gelén hela vägen ut på kanterna. Hela vägen dit ner. Nu kan man ta ganska mycket gelé. Och så kommer jag då lägga gelén här nere. Föra den framåt. Och grejen är att i slutet här så ska gelén basically bara mötas med tippen. Ni ser här hur C-kurvan ser ut just nu. Det är väldigt liksom grov C-kurva. Men i alla fall, längst ut här vid kanten så ska liksom gelén bara mötas. Det ska inte vara tjockt här ute vid kanten. Det är därför kanten är liksom den högsta punkten här. Så man ska bara bygga upp en apex och möta ute vid kanten. Det är nog en liten smaksak om man vill ha att den går neråt mot kanten, eller om man vill att själva den här linjen ska vara ganska rak. Men jag tycker det är faktiskt ganska fint när den linjen är rak. Så det är lite det vi ska göra nu. Så man för gelén hela vägen ut hit. Och här framme bara connectar den. Men det är viktigt att få ganska mycket gelé här på sidorna. Så att de blir starka liksom. Så man kan fila dem och sådär. Kan man ha nageln lite upp och ner. Och nu så kan vi forma lite här på sidan. Så jag vill ha den så. Och framåt här. Så.
Så ser den ut nu. Så kan man också bara lägga lite trådar över där man känner att det behövs mer. Nu ska vi härda den här. Och nu har man ju ganska tjockt lager, så nu är det absolut en idé att härda den lite i taget och ta ut nageln, härda den lite mer så att det inte bränner. Nu ska jag torka av det kladdiga lagret för att jag sen ska fila till de här. Och jag torkar bort det kladdiga lagret med alkohol på en liten pad. Så. Nu ska jag fila till formen på de här, men det kommer låta ganska mycket när jag gör det, så jag kommer inte prata medan jag gör det. Okej, jag tror att man kommer se bättre med svart bakgrund, så därför har jag det nu. Men så här ser nageln ut nu. Och det här är väl kanske något mellanting mellan square och coffin. Men jag gillar faktiskt mina naglar typ så här. Jag gjorde dem ju ganska överdrivna nu för att visa er. Här kan ni se själva C-kurvan. Som ni kan se så är det verkligen ett C där under. Jag ska förklara också vad jag menade förut, att jag gjorde ju så att apexen går upp här, men att det sen går ganska rakt framåt hit. Vissa kanske vill ha en apex och att det sen går lite neråt, men jag tycker faktiskt att det är ganska snyggt när det går rakt ut. Och om man vill ha att det går rakt ut, då måste man göra mallen uppåt. Och vi gjorde att mallen gick uppåt, för den liksom möter ju precis här. Eftersom man inte vill ha tippen tjock, så blir det ju här måste vara mallens högsta punkt. Och om man gör mallen rakt ut, då kommer man behöva en ganska böjd båge ner. Så det är om man vill ha, ja, men ett C och ganska rak linje här, så att man ska göra mallen uppåt. För ni ser, det blir liksom att den korsar precis här och så går mallen fortsätter uppåt så. Jag hoppas ni förstår vad jag menar, och här så kan man ju göra en lite större apex också. Nu har jag tänkt att visa formen för om man vill göra stiletto eller rundade, liksom almond eller så. För då ska man tänka lite annorlunda. Så jag ska börja på samma sätt med mallen. Jag formar den mellan fingrarna. Vi ska börja med att göra en almondform. Och här ska man faktiskt tänka lite tvärtom för att det ska kunna bli en rak linje under nageln, så måste man vinkla formen neråt istället. För nu så kan man få en rak linje här och att den sen går upp så. För jag vill liksom inte behöva att nageln går uppåt här i böjen, om ni förstår vad jag menar. Det är som sagt svårt att förklara innan man gör själva nageln. Så jag sätter fast den här.
Och då kan man pincha här framme också. Tanken är nu då att jag vill ha en rak linje här. Så då måste liksom formen gå bara så neråt där. Så jag kommer börja på samma sätt som förra gången. Att jag gör tippen först. Och då, den här gången kanske jag går ut till fyran lite mer. Med mandel tänker jag att man inte brukar göra superlång. Men jag ska göra den hela vägen ut till kanten på nageln här. Och nu ska jag bara fylla i på själva nageln här. Så, nu tar jag bort mallen. Och nu ska jag då fylla på med mer gelé. Forma till apexen lite och sen fila till den igen. Så där, nu ska jag torka av den här nageln och sen börja fila den. Okej, så här har vi mandelnageln. Vi ska kolla på den här från sidan också. Och som ni ser så är då den här linjen helt rak. Och det är för att mallen gick neråt. Så här är ju den högsta punkten på mallen. Precis där. Så då måste den gå slightly neråt. För att de ska mötas på ett bra sätt där. Jag vet inte om ni håller med att det är så här man ska göra en almendnagel. Men jag gillar absolut inte när nageln liksom böjs uppåt. Och det är så det blir om man gör att mallen är rak. Så jag tycker att det här är det bästa sättet för mig i alla fall att göra en almendnagel på. Nu ska jag bara visa er stiletto och sen är vi ready. Och nu är det ju lite samma som almond. Att den måste gå lite neråt. Och stiletto ska ju vara långa. Och jag tänker att jag inte pinchar längst ut här, men den är ju redan väldigt spetsig där ute. Som ni ser, den är väldigt spetsig men jag kommer inte pincha den. Okej, så stilettos ska vara långa. Och det är samma här, att jag vill inte att nageln ska behöva gå uppåt här under. För jag tycker inte det blir snyggt.
Så, nu ska jag ta bort mallen. Som ni kan se så gör jag hellre för mycket än för lite gelé på sidorna här. Och nu ska vi då göra ett lite tjockare lager med gelé. Nu ska jag torka av det kladdiga lagret. Så här hörni har vi stiletton. Och om vi kollar från sidan. Som ni ser så är den också nu rak i undernageln. Och så har den ett apex och så sluttar den ner till tippen. Och det är i alla fall så här jag tycker att de ska se ut. Men yes, så här ser de ut och som ni såg så gjorde man ju på väldigt olika sätt. Den som är i square eller coffin, den måste man ha mallen uppåt. Och i de här två så ska man ju ha mallen neråt. Nu tänkte jag att jag bara ska ha lite gelélack över för att visa hur de ser ut då. Ta-da! We are done!
Förhoppningsvis så har jag visat någonting nytt som ni inte har tänkt på förut eller sett förut. Jag har faktiskt aldrig sett någon YouTube-video eller någonting på folk som säger att man ska vinkla mallarna olika. Så maybe this is a new thing. Men så jag har ju bara testat mig fram och jag tycker att det här passar bäst för mig i alla fall. Ni får jättegärna säga om ni testar något av de här sätten och märker om ni tycker att det funkar bättre för er också. Men det är mina små tips och tricks i alla fall. Så, det var allt för den videon. Ni får jättegärna säga till om ni testar de här teknikerna och om ni tycker att det funkar bättre efter att ni gör på det här sättet. Eller om ni kanske hittat något sätt som funkar ännu bättre för er. Det skulle vara jättekul att veta fler som man kan göra det på. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Ni får jättegärna lämna en like, skriva en kommentar, börja följa mig här på YouTube. Och så finns jag också på Instagram och TikTok. Glöm inte att följa mig där också. Men ja, vi ses igen i nästa video. Bye bye!